Ja, du. Kolla här. Ja, det är ju precis så. Där har du det här också, det som var så livsfarligt. Tygrester. Det var det som följde med in i såren och det var det som orsakade... Och fiber ifrån en hård docka, tänkte jag, hade varit benbitar där, vet du. Ja, men det är ju motsvarigheten. Här hukar vi då på ett sånt batteridäck. Eller i en skans. Och så hör vi då det mullra på. Och så tänker vi den här kulan i storlek gånger, i värsta fall 4 eller 5. Ja. Och vi försöker alltså ta skydd här i våra vadmalskläder och linne, rockar. Nu anar vi den fruktansvärda kraften hos regalskeppet Kronan. Vi har provskjutit den allra minsta kanontypen ombord. Och dessutom har vi bara använt 250 gram krut, som en liten semla ungefär. Ombord på Kronan fanns krut motsvarande 60 000 sådana semlor. 15 ton högexplosivt svart krut. All den här eldkraften sätter man alltså i händerna på en man som har blivit riksamiral. Inte för att han är en bra sjöman, han har faktiskt ingen sjövana alls. Och inte för att han kan krigskonsten. Han är inte ens militär. Lorenz Kreutz blir stormaktens högsta amiral för att han är så effektiv. Det har han ju visat när han tog itu med häxorna. Men sommaren 1676 kom äntligen flottan i sjön och man for för att undsätta svenskarna i Tyskland. Men först var man tvungen att möta den danska och den holländska flottan. Och här vid Ölands södra udde kom den slutliga uppgörelsen. Det, alltså, danska formationen ser ju snyggare ut än den svenska, får man säga, va? Ja, det får vi väl stilisera att säga att det var också. Dansk-holländska flottan seglar i fin formation, men svenskarna är alldeles förvirrat utspridda på ett stort område. Och varför är det så? Vi kan bara gissa. Vi vet att hela 80% av de svenska sjömännen saknade sjövana. De var rena landkrabbor. Vi vet också att de flesta högre befälen saknade total respekt för riksamiralen Lorenz Kreutz. Han var ju också en landkrabba. Och det är alltså nu vi kommer till en av de största katastroferna i svensk historia. Ordningen i den svenska flottan är så usel att ett amiralsfartyg, Nyckeln, kommer i vägen för ett annat amiralsfartyg, Svärdet, som då skjuter ett signalskott med begäran om vändning. Lorenz Kreutz på Kronan ska enligt reglerna då svara med ett skott om han anser att det är dags att vända. Men det gör han inte. Han bara vänder, och dessutom åt fel håll. Kronan vänder alltså utan att besvara den här begäran om vändning som vi kanske kan förmoda att Svärdet ämnade med sitt skott. Ja. Och i den här giren så gör man ett fatalt misstag. Man alltså girar in mot land. Genom vind girar Kronan, och man har för mycket segel. Och en ögonvittnesskildring berättar ju att det fanns jalousi, det alltså var motsättningar mellan två av de högre befälen. Majoren Ankarfjäll och amirallöjtnanten Björnram, den ena vill ha stora segel, den andra vill ha små segel. Men förmodligen den stora segelytan som gör att Kronan då får kraftig slagsida. Och detta i kombination med att kanonportarna då inte fullständigt indragna gör att skeppet blir ännu mer rankt. Skeppet börjar då kantra med häcken i färdriktning, kan man säga, ja, åt babord. Och lägger sig ganska snart med masterna längs vattenytan och driver här. Och inom kort, det kan inte dra ut mer än några minuter, så exploderar de. Och sjunker mycket hastigt. Världens största krigsfartyg spränger alltså sig själv i luften mitt framför fienden. Hon ligger en stund på sidan innan 15 ton svartkrut exploderar och över 800 människor dör. Och de där minuterna innan explosionen, när de instängda männen på kanondäcken förstår att de kommer att drunkna, det är då de gör vad som helst för att överleva. Ebba During är den som har undersökt de döda från Kronan. Du ser här. Du ser här. Det här är alltså det är färska hugg. Det här är någon som har blivit huggen i huvudet. Ja. Och det är inga läkningar. Det här är någonting som hände i samband med att den här individen avled. De här skeletten, de flesta med de här skadorna, de kommer från
under batteridäck där de var bemannade och redo för strid, ska man ju tänka. Och så händer det här då med explosion, och de vill väl, ja, komma ut. Så kan man väl kanske tolka det. Hur kändes det när du först upptäckte de här skadorna? Ja, jag blev så konsternerad, eller vad man ska... Tänkte, men, vad är det här? Kan det ha blivit i samband med att explosionen? Då kallade jag ju på rättsläkaren och bad honom titta. Och han sa, ja, det ser ut som i ett modernt... Man skulle skära med ett blankt vapen i modernt material. Och samma är det då med... Här har vi då två lårben. Och du ser att det här då är från höger sida. Och du ser att den är liksom... Där är något streck. Här är det hugg. Ja, eller ja, med något skarpt. Och sen har den, titta, gått ner över här. Den ser karvad ut. Ja, ska man komma så långt in i lårbenet, ja, då är det bra mycket kött innan, eller hur? Det är ju det det är. Ja. Men Ebba, varför hugger man någon bakifrån? Om du kommer, han håller på att klättra upp i en trappa. Ja. Och du vill komma förbi. Och man vill komma förbi, ja. Ja. Det här är en ganska otäckt fall, kan man säga. Det är en övre delen av en diafys på en höger överarm. Här någonstans. Och då ser du att det är upprepade. En, två, tre, fyra, fem, sex, åtminstone. Så här är den av, ja. Sju, åtta, minst på den här sidan. Här, och är det där så är det säkert på andra också. Alltså, hade den här personen kunnat röra på armen, då hade ju inte huggen rimligtvis varit på samma ställe. Nej. Utan den här armen har suttit fast. Fast. Jag fixerad, ja. På något och sätt. Någon har huggit på den. Men då är frågan, är det någon som har huggit av illvilja? Ja. Eller rent av så att den här personen har suttit fast och huggit på sig själv? Ja, eller blivit... De vill få loss honom. Han kan ha fastnat någonstans. Och det är sorgligt, visst är det. Man känner ju för dem. Det måste ju varit hemskt att vara instängd också i ett exploderande skepp. Alltså vi har, det brinner runt omkring oss och skeppet ligger på sidan. Vattnet kommer in och sen har man fastnat och kommer inte loss. Det är grymt. I ett sista gigantiskt vattenprov drunknar alltså över 800 människor och en av dem är Lorenz Kreutz själv. Och sen fortsätter det. Vi förlorar 12 skepp utanför Öland. Och den här händelsen bidrar ironiskt nog till att häxprocesserna i Sverige slutar just det här året, 1676. För nu står kusten öppna för Kronkristians invasion. Och dansken skrämmer oss betydligt mer än häxkonster. Ja, nu kommer dansken. Det vet vi. Men var? Det märker vi nog i nästa avsnitt. Så länge skutan kan gå, så länge hjärtat kan slå, så länge solen den glittrar på väljorna blå, om blott en dag eller två, så håll till godo ändå, för det finns många som aldrig en djup glimt kan få. Så länge skutan kan gå.